Joyride släpptes i mars 1991. Titelspåret klättrade upp på första plats på Billboardlistan även den, och nu låg USA verkligen framför Pers och Maries fötter. Efter en vända runt Sverige och några gig i Europa var det dags att åka över. Men det amerikanska skivbolaget såldes och nya ägare tog över. En massa personal fick sparken och nya yngre fick ta över. Dessa hade inte alls samma inställning till Roxette och var i stort sett ointresserade av bandet. Det blev en del spelningar i USA och Kanada, men tack vare i stort sett ingen marknadsföring gick det hela lite i stå. Det blev inte alls så stort som det var tänkt. Något molokna begav sig bandet då till Sydamerika, där publiken var svältfödd på internationella stora band. Roxette kom och publiken gjorde det också. I mängder. Det blev en hysteri utan dess like. Alla var i stort sett i chock. Publiken sjöng med i låtarna. De stod på flygplatser och skrek. De ockuperade hotellobbyer i varje stad. Det hela var en ofattbar revansch från veckorna i Nordamerika. Marie blev något av en superhjältinna och Per var kungen av pop. I en hel världsdel. Därefter bar det av tillbaka till Europa och en avslutning på Sjöhistoriska i Stockholm. Det blev ett riktigt segertåg som befäste bandets storhet. Drygt 1,7 miljoner människor såg turnén. She says hello, you fool, I love you. Come on, join the joyride. Join the joyride. She says hello, you fool, I love you. Come on, join the joyride. Join the joyride. 1994 släpptes uppföljaren Crash Boom Bang. Även den följdes av en världsturné, denna gången ännu större. Nu lades Sydafrika till och Australien, Sydostasien, Japan, Kina, där Roxette blev det första västerländska popbandet som spelade sedan Wham hade varit där 1985. Naturligtvis spelade Roxette i Sydamerika igen. Mottagandet blev precis lika varmt som första gången. Det var allsång från rad 1 i första låten till sista ordet i extra numret. Hela kärlekshistorien gick så långt att Roxette några år senare spelade in sina största balladhits på spanska och släppte skivan Baladas en Español. Per lyckades nästan smita undan helt och hållet och sjöng bara Timida, eller Vulnerable som den heter på engelska. Resten fick Marie sjunga. En spanjor kom till studion och lärde Marie rad för rad att sjunga låtar som till exempel Habla el corazón, Listen to your heart. Resultatet blev att kärleken till bandet i Sydamerika än idag fortfarande är väldigt stark. Ett kul minne från Sydamerika-turnén 92 är Joyride-turnén. Det är ju, vi spelar i Santiago, en fotbollsstadion och det är kanske 50 000 personer och sånt där. Och vi, när vi spelar de här fotbollsstadierna så har vi poliseskort därifrån efteråt och vi har en rutin, nämligen att konserten slutar med att alla går av scenen utom Pelle Alsing som sitter och spelar ett trumgroove typ i 30 sekunder. Och under tiden han spelar här, då springer vi andra av scenen in i våra bilar då. Och ofta var det att jag hade en limousin och Marie hade en limousin och bandet fick åka i en Mercedesbuss eller någonting sånt.
Det är hierarkin där, det är viktigt. Nej, men det är viktigt fast som helst. Så just i Santiago då så jag hoppar in i min bil och Marie i sin bil och bandet in i bussen. Och så ska Pelle då avsluta sitt komp. Så gör han det, lägger trumpstockarna eller kastar ut dem och springer in i bussen och så sticker polisbilarna och vi följer efter då. Problemet är bara att ena polisbilen som är längst fram, han kör fel. Så vi hamnar i en återvändsgränd som är blockerad av andra bilar på en jättestor parkering och vi blir ju sittandes därför publiken, sakta men säkert kommer ju publiken den vägen. Så hela de här publikhavet passerar ju våra bilar och alla polisbilar och klättrar på våra bilar och ställer sig runt omkring och sjunger våra låtar för oss i några timmar. Så 4:30 på morgonen så kommer vi hem till vårt hotell. Och Marie tyckte det var jobbigt. Jag tycker också det var jobbigt. Men Marie var ju i sin bil och hon skrev, det blev fullt med imma i hennes bil. Så när jag tittade bak så stod det help skrivet spegelvänd så här på framrutan. Så hon hade tyckt det var jättejobbigt. Men det var väldigt klaustrofobiskt. Sånt hände Roxette på 90-talet. I mitten av april 1995 kom de hem till Sverige igen. Då hade de jobbat i stort sett konstant sedan 1987 då inspelningen av Look Sharp började. Marie ville ha paus från det hektiska Roxette-livet, göra en soloskiva och kanske framförallt ville hon ha barn och familj. Roxette tog paus, vilket ledde till ett återtåg för Gyllene Tider och en soloskiva på engelska för Per. Ja, och Per köpte ett hotell i Tylösand också och höll på att glömma den lilla detaljen. Runt millennieskiftet släppte Roxette skivorna Have a Nice Day och Room Service. Båda skivorna sålde bra men inte riktigt i nivå med Look Sharp och Joyride. Uppmärksamheten kring bandet ledde bland annat till att de blev inbjudna att uppträda vid Night of the Proms, vilket vid tiden var ett stort och populärt koncept. Band spelade ihop med symfoniorkester och publiken fick uppleva musiken på ett helt nytt sätt. Allt var klappat och klart för ett 50-tal spelningar i Europa. Bandet var i stort sett redo för avfärd när telefonen ringde hem hos Per. Det var Marie Dimberg, manager åt Roxette sedan många år. Det har hänt något med Marie. Va? Hon har ramlat i badrummet. Hon ligger på sjukhus men hon kan ännu inte säga vad det är. Men, va? Jag vet inte mer Per. Vi får avvakta. Med allt. Precis allt. Det är allvar nu.